Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Skotsk öl, William Brothers. Hitta på Ica Maxi. Che Guava. Haha, vad roligt. Det var därför jag köpte den, så de lurade mig. Che Guava, jag tänker mig att det är en radical lager. Jag tänker mig att det är guava i den. Så jag tänker att den är bright, fruity och refreshing, står den. Det är ungefär de förväntningarna jag har. 3,5, know your limits. Jo, det är därför jag köpte den. William Brothers, ja, nej, men så är det. Jag har sköljt ut det där. Low man on the totem pole. This gluten-free lager delivers a totally tropical explosion of guava graphication. Okej. Okay. Ja, lite spännande ska det faktiskt bli. Sen är det ju faktiskt kul att den heter Che Guava. Jag vet. Det är barnsligt kanske, men ja. Får vi lite fräscha guava-toner här. Eller det var stod det. Det skulle ju exploda här. Så att, ja. Exploding Fist. Gamla klassiska spelet i 64. Oj. Ja, det luktar fruktigt guava då, obviously. Jättemycket, känner ni. Aha, aha. Otroligt mycket guava. Typ så. Det luktar typ läsk. Jaha, nej men vi testar. Hej. Drack jag något? Det är fräschör, det är lite guava, absolut. Men den är väldigt vattnig. Så tanken är god, men det är otroligt vattnigt. Allting är väldigt modest och svagt. När du har liksom... När du har pressat hö en varm sommardag och stått på lasset en hel dag och du är... Och då sveper du den här. Du går så här. Så går det. Men den är trott. Smaken är där. Den lager. Det är guava. Men den är väldigt tunn. Precis så. Jag behöver en trea mer. Antrappsnittet 3,32. 4,800 ratings. Den är inte. Den är för tunn. Hade det liksom varit smakrikt och så, då hade jag gett den ett bra betyg. Den är inte äcklig, men det är alldeles för tunt. Det smakar för lite helt enkelt. Betyg då? 2,2. Tja. Thank you.